Okej, då ska vi se här om vi kan försöka spara en krona. Jag har ett bakfacksblad här, ett backo. Det vill ju till att det är kvalitet och inte de här jättebilliga som man kan bryta av. Utan. Och då ska vi försöka göra egna sådana till sticksågen. Jag har två olika modeller här. Den här, den vet jag, den är nu till en annan sticksåg den här. Det går att köra av den biten där om man vill och så använder han den där. Så ser de ut, de vanliga. Och de är alltså, i stort sett identiska med sticksågsbladet. Storleksmässigt. Så det är ju väldigt enkelt att själv göra dem om man vill istället för att köpa dem. Så vi ska se. Ja, då har jag gjort fyra märkningar här, så jag ska försöka få ut fyra på en sån här. Ett bakfacksblad hade jag tänkt. Jag har gjort en märkning där och så ska jag klippa dem och se. Jag provar klippa en först, men den var lite väl liten. Jag behöver inte någon längre också som man kommer åt och kan. Så. Så vi får tänderna på rätt håll så blir det kanske inte så bra. Men det har någon betydelse. Så, då ska vi se. Ja, när man jobbar med vinkelslipar så ska man inte ha fingrarna där man jobbar. Så. Det går ju även att skära med vinkelsäck. Det behöver inte vara någon plåtsäck som något sånt. Jag gjorde det lite olika modeller. Alltså, man ser här på den här, jag skulle kunna ta av den här. Men det var till och med göra den lite kortare. Så här såg den ut, den som man köper till. Den här maskinen typ. Den är ju så lång. Och då kan ju hända ibland att när man kör att man stöter emot, va? Så om det är någonting invändigt som man stöter man emot så blir man ju bockad. Därför gjorde jag någon som var lite kortare också. Som inte går så långt som man ser så. Och sen gjorde jag en som var lite tunnare. Så som jag har ju liksom grejerna, va? Så att och så var en som var lite tjockare och lite kortare. Så ändå jag märkte här att den är någon tiondel, den här som jag gjorde, är någon tiondel för hög. Så jag fick slipa lite grann där också på kanten för att få i den i maskinen. Men då har vi några stycken här. Vi har ju de nya här, så såg jag ner den och sen ska vi också kunna gå i. Den är till en annan maskin. Den är också ganska kort. Jag kollade lite priser på nätet, om man nu kör Backus-grejer. Så ett bofilsblad kostar lika mycket som en sån här kostar, alltså om det är Backus-grejer. Så du har ju de tre gratis för att du står och gör dem. Det går ju fort att göra en sån, så att överallt där man kan hämta hem en krona när man håller på med sin hobby är ju trevligt. Så att de tre är gratis. Du betalar för den och så är de gratis, de tre. Så det var ett litet sporttips. Ha det bra då. Hej då.